Hör du så på? Ja. Ja. Hej och välkomna till Gisesviden. Idag ska vi testa lite grejer. Inte den här tomten, men det är bara Jonas souvenir som han... Det är här! Nej, men vi ska med oss här. Sen, vad ska vi börja med, tycker du? Ska vi börja med dem? Eller de kan börja. Det här är så här smördegstänger med salt. Jag vet inte om jag har ätit den här gången innan, men... Du får sätta det från Coop, men vi har inte köpt det på Coop, som ni vet. Nej, allting kom i en matbox. Matbox, ja, precis. Gå och beställa på nätet. Kolla här. Gå och beställa. Jävlar, vad stora de var. Ja. Ska vi dela på den, eller? Jag tar den lilla. Ja, jag kan ta den lilla också. Ja, kör vi. Luktar ingenting. Nej, man ska ha något på dem. Ja, eller doppa dem. Men ja, det är ju det. Ja. Det är någon skinka eller bacon. Nej, vet du vad? Gott med tillbehör som oliverna, oxfilén eller ostbrickan. Ja, ostbrickan. Mm. Men jag får smaka lite då. Men som den var så var den faktiskt... Ja, tack! Den var fyra. Ja, jag var fyra. Sen var jag med. Tack. Beckett Bites. Vi har cream cheese onion. Onion är ju min favoritsmak, så den kommer bli god. Tror jag. Vad som chips, Jonas. Är det chips? Det ser ut som chips. Jag har smakat fram innan. Ja. Det går. Det kan man inte äta detta som typ. Ja. Ja, ja. Det är nyttigare. Ja. Idag blir det mycket. 10 av 10 från mitt håll i alla fall. 10 av 10 med. Ja, lätt. De har lite bra. De är ju inte stora. De är ju såna här små. Jag börjar på att äta det på fötterna. Mm. Men de köksen är goda, de ser, man köper dem bara vanligt, de är goda med. Men det var extra mycket smak. Fyra på dem. Tio. Så nu har vi gjort lite smaktester den här gången. Förra gången åkte vi Bob. Jag gav mig en klipp i denna veckan. Ja. Måndag, onsdag, fredag, söndag. Ja, det kom måndag, onsdag, fredag, lördag. Eller måndag, onsdag, fredag, söndag. Mm. Denna veckan så kommer nu. Så kan ni hålla utkik på kanalen så kommer. Och prenumerera gärna så. Prenumerera gärna. Och sen... Våra privata växer ju. Ja. Och sen får ni ta och... Hur mycket har du? 124 då. Ja, jag har 174. Så skicka gärna en video till er alla. Men gör gärna. Så får ni ha det så bra så länge. Så... Syns vi i en annan video. Ja. Någon annanstans. Mm. Ja. Vad är det? Du ska Jonas gå och jultomta. Det är vi. Hej då. Hej då, Jonas. Ja. Vi ska komma nu.